Chill Vip på er. Jag hade i själva verket tänkt göra en video där jag spelar ett av de många spel jag brukar spela, men så kommer man ju tänka på Pippi Långstrump, det här som är så väldigt viktigt. Och jag tror att frågan egentligen rör sig om att Pippis pappa smet iväg till den här Kurrekurreduttön tillsammans med andra så kallade pirater en gång i tiden. För att då var det inte helt okej. Okay. Då fick man lov att smyga med att man var en så kallad kurrikuridutt. Ni vet, man hade ring i örat och man umgicks bara med andra män. Eller om man var kvinna så umgicks man bara med andra kvinnor. Men numera så har vi ju blivit hyfsat öppna och vi accepterar kurrikuridutter i samhället. Plus att kurrikuridutter låter ju hyfsat gulligt när man tänker på saken. Hörrni, sköt om er och lägg inte för mycket fokus på rent ut sagt skitsaker. Fokusera istället på riktiga saker. Ha det gott, Chillevip.